finns ingen annan som kommer känna lika varm. Ja, jag tycker om den för att du är intressant. Du är där jag innan, den som jag vill ge en chans. Det är sant. Ser du, Erika? Det är dig jag gillar. Ja, jag vet det, Erik. Så allting är bra? Allt är bra. Allt vi vet om kärlek har vi inom oss. Ja, det gör mig lycklig, men förstås. Ja, jag tycker om. Nej, och du vet att det är sant. Det finns ingen annan som kommer känna likadant. Ja, jag tycker om dig för att du är intressant. Du är den jag gillar, den som jag vill ge en chans. Det är sant. Där ser du. Du var så fin, Erik. Jag har alltid tyckt om dig. Du är så, så speciell och så är du så söt. Du med, Erika. Det vet du. Du kan en sms. Ja. Vadå? Vem fick bäst med sig från nu då? Vem? Så någon. Vadå? Vad menar du? Men jag blir tokig på dig, Erik. Vad håller du på med? Men Erika, jag... Förstår inte du att jag blir jätteledsen när du håller på så här? Men jag önskar jag kunde berätta. Men gör det, Erik. Du har varit så himla konstig på sistone. Du svarar inte på mina sms. Och du ringer inte tillbaka. Och du beter dig så himla konstigt. Vad är det? Men jag... Om inte du säger någonting om Erik, vad betyder det? Vad betyder det att du inte gillar mig längre? Men jag...